Välkommen till Uppförsbacke-kanalen. Kanalen för dig som letar efter uppförsbackar att cykla i. Idag ska vi cykla upp för Bergshamrabacken. Men vi börjar i Hagaparken, vid Koppartälten. Det är rätt fint väder idag. Inte jättevarmt. Perfekt för att cykla. När man håller på med backcykling måste man förstås tänka på Sisyfos. Han som utmanade gudarna och fick som straff att rulla en sten upp för ett berg. När han kom upp rullade stenen ner och Sisyfos fick börja om. Och så fortsätter det, utan uppehåll. Vi tar en skogsväg i kanten av Brunnsviken för att komma till backen. Brunnsviken ser ut som en sjö, men det är faktiskt en vik. Det går att bada här. Vår väg till Bergshamrabacken är inte den snabbaste. Det går fortare att cykla längs med E4 mot Arlanda. Men vi tar den här vägen i alla fall. För att komma bort från biltrafiken. Vart ska alla dessa människor egentligen? Varför måste de ta bilen? Vi cyklar i alla fall norrut för att komma till det ställe där Brunnsviken tar slut. När man närmar sig den här backens början befinner man sig i ett ganska konstigt område. På ena sidan har man den fantastiskt vackra Brunnsviken. Men på den andra sidan är det ett enda gytter av motorvägar. Det här är platsen för korsningen mellan E4 och E18, alltså Uppsalavägen. Det är mycket trafik. Om man ska vara ärlig finns det ingen direkt anledning att stanna till här. Det här är en typisk så kallad icke-plats. En plats som man bara passerar och sen glömmer. Vi börjar i en gångtunnel under E18. Om man fortsätter genom den så kommer man så småningom till Sollentuna. Men det är ju inte dit vi ska nu. Bergshamrabacken, kanske inte är Stockholms längsta uppförsbacke direkt, men den är garanterat seg. Så kommer en konstig böj i mitten också där sikten är ganska dålig. Man får se upp lite när man cyklar upp för det kommer cyklister i full fart på väg nedför. Jag har en social cyklingsapp där man kan se hur lång tid det tar för andra att cykla samma sträcka som man själv. Om någon annan som har samma app har cyklat just där vill säga. Och enligt appen finns det många som har cyklat just Bergshamrabacken. Appen visar att rekordet för att cykla upp för den här backen, exakt samma sträcka som vi tar, är 38 sekunder. Det låter ofattbart snabbt. Jag misstänker att det finns folk som fuskar med den här appen bara för att hamna högst i tabellen. En gång för att retas lite satte jag på appen när jag åkte med Arlanda Express. Så på den sträckan har jag rekordet. Sisyfos kämpar hårt för att komma upp med sin sten. Men på vägen tillbaka, när han ska börja om, får han vila en smula. Hans steg är tunga men jämna. Detta är medvetandets stund. Och den klarsynthet på vägen ner, som borde vara Sisyfos olycka, blir samtidigt en bekräftelse på hans seger. Därför menade Albert Camus, som skrev några sidor om myten om Sisyfos i en bok med samma namn, måste man tänka sig Sisyfos som lycklig. Enligt vår GPS-mätning är den här backen 500 meter. Utsikten när man har kommit upp är inte direkt spännande. Det här är också en icke-plats. Vi fick cykla upp för backen ganska många gånger för att göra den här korta filmen. Efteråt så behövdes det en paus. Vi gick till mål av Scandinavia och tog en pasta.